vad som behövs för att de unga som är arbetslösa ska få jobb. Det ska vi strax diskutera med arbetsmarknadsminister Elisabeth Svantesson och Socialdemokraternas arbetsmarknadspolitiska talesperson Ylva Johansson. Välkommen hit båda två. Men innan vi drar igång då så ska vi lyssna på en av de unga som inte har något jobb, nämligen Erika Bergqvist som bor i Karlstad. Förra året sökte jag över 100 jobb och 7 av dem ledde till intervju. Och utav de 7? Inget. Hon beskriver en närmast hopplös situation. Fylld av vikariat, varvat med arbetslöshet och olika åtgärder från Arbetsförmedlingen. Inget långvarigt, inget att bygga en framtid på. Och nu kräver hon att politikerna tar ungdomsarbetslösheten på största allvar. Jag vill se en drastisk förändring bara. De måste göra någonting. Jag vet att företag skär ner och det finns inga jobb. Men det måste finnas bättre skydd för oss som inte är anställda. För att jag förstår att folk flyttar hem till sina föräldrar igen. Även om de är 30 eller 35. De måste bara lösa det. Annars kommer en hel generation försvinna. Och det känns redan som att vi har glömt bort. Ja, Elisabeth Svantesson, vad gör ni för att sådana som Erika ska få ett riktigt jobb? Unga är ju vår prioritering och just som Erika nämner, att ha ett jobb att gå till, att finnas i ett sammanhang, att ha en egen försörjning, att känna att man är med och bidrar, det är ju något av det viktigaste en ung person kan känna. Och just därför sätter vi också tydliga mål, att vi ska ha 350 000 fler jobb 2020 jämfört med idag. Och såklart att det här jobbskapandet, det måste också komma de unga till del. Och 50 000 fler unga har ett jobb att gå till, men vi behöver göra mer. Både utbildningssatsningar, men också så att jobben växer till. Så att arbetsgivare vill växa och anställa unga. Vad vill ni göra? Jag ska komma ihåg, den här situationen vi har, det är ju regeringen som är ansvarig för. Vi har satt ett viktigt mål att ingen ung ska vara arbetslös länge. Därför att det händer något väldigt besvärligt med ungdomar när man går lång tid i arbetslöshet. Man tappar ofta självförtroende och tilltro till att man alls ska få jobb. Så vi fokuserar alla resurser på de ungdomar som är arbetslösa. Och det här som är skillnaden mellan oss, att regeringen har satsat väldigt stora resurser på alla ungdomar som har jobb. Och vi vill satsa resurserna på de som är arbetslösa. Och det handlar om att du ska få en arbetsförmedlare som har tid att jobba med just dig redan från första dagen. Hjälpa dig att matcha din kompetens och det du kan mot de lediga jobb som finns och de arbetsgivare som söker personal. För det är ganska många som gör det. Men när de skickar ut en ansökan så får de 700 svar. Och då sållar de bort många. Och då sållar man ofta bort ungdomar som inte har erfarenhet. Och det handlar om att Arbetsförmedlingen ska få tid och resurser att jobba specifikt med de arbetslösa ungdomarna. Ja, redan idag, det är att slå in öppna dörrar, för redan idag har ju alla unga rätt till förmedlingsstöd från första dagen. Men det Ylva Johansson talar om är ju 90-dagars garanti som Socialdemokraternas enda förslag. Ett gammalt förslag som man har prövat förr och som inte funkade då och inte funkar nu. Forskarna dömer ju ut just detta. Vad är problemet med det? Därför att alla unga ska inte ha en arbetsmarknadsåtgärd från första dagen. Vi ska ha stöd till jobb men inte till en åtgärd. Därför att de flesta unga är arbetslösa under en relativt kort tid. Att då låsa in unga i passiva insatser hos Arbetsförmedlingen är fel väg att gå. Det har forskarna dömt ut. Det gjorde också Socialdemokraterna. Man har prövat det. Man har förpassat det en gång för alla. Och därför så är det fel väg att gå. Du talar mot bättre vetande. Det handlar inte om att låsa in någon. Vad det handlar om är att vi sätter en gräns för hur länge en ung människa ska få gå arbetslös. Vad är det som blir bättre av att man säger att det är okej att man går 4 månader, 5 månader, 6 månader, 7 månader, 8 månader, 9 månader? Vi sätter en gräns. Vi säger max 3 månader. Sen måste du ha ett arbete. Därför att vi ser hur farligt det är med långtidsarbetslöshet just bland ungdomar. Att se till att ungdomar kommer i arbete kan väl aldrig vara en inlåsning. Då tror jag man har en väldigt konstig syn på vad arbete är. Ungdomar har olika behov, men låt oss komma ihåg, den politiker som lovar alla unga jobb, som Stefan Löfven gör, som Ylva Johansson gör, de ska man nog se upp för. Det är för att Ylva Johansson kan inte skapa de här jobben. Jobben växer ju till hos arbetsgivarna. Det är företag och offentliga arbetsgivare som ges möjlighet att anställa. Och vi underlättar för unga att bli anställda, och särskilt riktar vi stöden för de som har varit borta. Vi ska lyssna på några fler ungdomar, och vi har nämligen bett dem att ställa frågor till er, och här kommer den första av dem. Hej, mitt namn är Omar Bailey och jag undrar, min fråga är, alla de här utbildningarna som ni skapar tillsammans med företagen, hur kommer det sig att de inte leder till ett jobb? Jag har varit på flera utbildningar, allt från servicetekniker till svetsare, och i slutet av utbildningen så får man åka hem igen eller till Arbetsförmedlingen. Hur kommer det sig att man satsar så mycket pengar på
på grejer som inte leder någonstans. Ja, varför satsar ni pengar på sånt? Nu har Omar gått en kortare utbildning och jag kan tänka mig att det efterfrågas. Olika delar av landet kanske behöver han röra på sig, flytta. Det kan en del unga behöva göra. Men samtidigt kanske han kan satsa en lite längre utbildning om han är tekniskt intresserad. Han har gått en ganska kort utbildning. Och låt mig säga att jag skulle tro att en arbetsmarknadsutbildning. Och det är bra för vissa, men vi behöver öka träffsäkerheten. Och det är definitivt ingen mirakelmedicin. Det är ju så här att tidigare när vi hade arbetsmarknadsutbildning så riktades det framförallt till dem där man trodde att det skulle leda till arbete. Sen har den här regeringen ändrat i reglerna så idag går arbetsmarknadsutbildning till den som står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden. Och det har lett till att resultatet av arbetsmarknadsutbildning har blivit uruselt. Nu är det faktiskt inte ens större chans att få jobb efter era arbetsmarknadsutbildning. Men den här killen har gått kurser och han fick ändå inget jobb. Nej, är utbildning bättre än subventioner? Utbildning är ett bra sätt, men det är viktigt att man först tittar på, kommer den här utbildningen med god sannolikhet att leda till jobb för just den här individen? Finns det arbetsgivare som är intresserade att anställa om Omar har den här kompetensen? Om man bara sätter någon utbildning som en åtgärd för man liksom ska bli av med personer under ett visst antal månader innan man kan fortsätta administrera arbetslösheten, då kommer det inte att lyckas. Och det är den ändringen som regeringen har gjort i reglerna för arbetsmarknadsutbildningen. Väldigt tydligt så att träffsäkerheten måste bli bättre. Men låt oss då vara väldigt klara med att de flesta som kommer till Arbetsförmedlingen idag, det är inte som 2006. De som kom då, många av dem är i jobb idag och många idag har man större behov. Då måste man naturligtvis satsa på utbildning. Och jag tror i Omars fall att eventuellt så måste han röra på sig men kanske också investera en lite längre utbildning. För självklart ska rätt utbildning vara till rätt person, men det är ingen mirakelmedicin. Socialdemokraterna vill satsa väldigt många fler miljarder på arbetsmarknadsutbildning. Men ska man kunna kräva att folk flyttar för att få ett jobb? Ja, självklart. Du måste vara tillgänglig på arbetsmarknaden. Men man ska också kunna kräva en regering som gör det möjligt att studera. Den här regeringen har dragit ner på möjligheterna både när det gäller högskoleutbildning och när det gäller vuxenutbildning och yrkesvux. Och det är klart att det rimmar väldigt illa med en politik som har till syfte att minska arbetslösheten. Det är väldigt mycket tom retorik från Socialdemokraterna varje gång jag hör någon nu tala om jobb. Därför att vi har en enorm möjlighet som ung person att läsa en utbildning, att plocka upp sitt gymnasium. Vi gör stora satsningar på den som inte gjort klart det. Eller om man vill utbilda sig, vidareutbilda eller utbilda sig i olika typer av yrken. Det har vi aldrig haft så stora resurser till utbildningssystemet som idag. Det är ärligt och det är helt att säga. Men det har blivit svårare för ungdomar att komma in för att det har blivit fler ungdomar. Idag, under er tid, så har man minskat platserna på högskolan med ungefär 15% i förhållande till antalet ungdomar. För det är klart att när det blir fler ungdomar i Sverige, då måste ju utbildningssystemet hänga med. Och det är det inte har gjort. Och det här tycker jag, nu gäller ju inte det alla som är arbetslösa, men det är viktigt att unga människor som kan och vill studera vidare ska kunna göra det. Jag tycker ju att det är att backa in i framtiden, att säga nej till ungdomar som är motiverade för studier, som är behöriga, som vill läsa vidare. Så får de inte det mer politik. Vi har fler frågor från ungdomar. Här kommer en ny fråga. Hej, jag heter Karima Belaloui, är 21 år. Och jag undrar vad ni gör för folk som inte har en längre utbildning, som också vill jobba. Vad det finns för jobb för dem? Ja, vad är ditt svar till Karima? Vad kan de som inte har en gymnasieutbildning till exempel, vad kan ni hjälpa dem med? Vi satsar ju väldigt stora resurser just på att unga som inte har gjort klart gymnasieutbildning ska göra det genom studiemotiverande insatser som fungerar väldigt, väldigt väl. Men det kan ju också handla om att man har gymnasieutbildning men inte vill plugga vidare, för en universitetsutbildning är inte för alla. Då kan exempelvis ett nystartsjobb vara bra för henne. Hon är arbetslös ung. Vi har sänkt kostnaderna rejält för den arbetslösa unga för att ha en chans att konkurrera om jobben som nu finns. Många tycker att det är tufft att konkurrera om jobben efter krisen. Då vill vi underlätta för de unga att just komma i jobb. Mm. Vad säger du? Problemet, vad vill ni göra? Problemet är att politiken inte har fungerat. Ska jag vara väldigt ärlig och säga att har man inte gymnasieutbildning, då är det det man ska skaffa sig om man är ung. Och där är vi väldigt tydliga. Finns det inga jobb längre för de som bara har gått grundskola? Tror jag. De jobben varar väldigt kort tid kan man säga. Och det vet vi, att får du ett jobb så kommer du ganska snart bli arbetslös igen. Vi har varit väldigt tydliga, vi kallar det för utbildningskontrakt. Vi säger till unga människor som inte har klarat gymnasiet att vi ska se till att du klarar gymnasiet på ett eller annat sätt. Gärna en kombination med att du också kanske har ett deltidsarbete som gör att du kommer ut och får en fot på arbetsmarknaden. Men de är däremot enormt skoltrött då? Det finns inga andra vägar, eller? Det finns, man har prövat det i några kommuner. Man har sagt till, nu är du arbetslös och har prövat att söka jobb. Det funkar inte. Du har inte klarat gymnasiet. Jag har ett erbjudande till dig. På måndag har du ett halvtidsjobb i kommunen. Riktig lön, avtalsenliga villkor, om du pluggar på andra halvtiden. Tänk dig nästan ingen ung människa som säger nej till ett sådant erbjudande. Det handlar om att göra det möjligt för att skapa att unga människor får en grund för att komma vidare. De har ett långt arbetsliv framför sig. Måste man ta studenten för att få ett jobb?
Många arbetsgivare har ju skruvat upp kraven. Man kan tycka olika om det, men många arbetsgivare vill ju att en ung person just ska göra det. Men vad vi säger jobben i fokus. Och vi säger det att hur kan vi få fler jobb för de unga? Då har vi YA-jobb som ett gott exempel på en helt ny väg in nu för unga. Där unga kan lära sig jobbet på jobbet. Där man faktiskt får utbildning på sin arbetsplats. Där man får en lite lägre lön, men man får också utbildning och handledning. Det är en ny väg in och det tror vi kommer att ge många jobb. Och det här är ju på riktigt. Socialdemokrater pratar gärna jobb, men pratar sällan om hur jobben ska bli fler. Och det går inte att lova unga ett jobb utan har en politik för det. Socialdemokraterna vill exempelvis göra det mycket dyrare att anställa de här ungarna, ungdomarna. Och såklart att det slår undan benen för väldigt många unga. Ja, riskerar inte arbetslösheten att öka om man till exempel tar bort krogmomsen och man höjer arbetsavgiften för unga? Jag tror inte det finns någon högskoleutbildad ekonom som skulle skriva under på det resonemanget. Och det är ju därför vi har råd att satsa på riktade insatser för de som är arbetslösa istället för att sprätta iväg väldigt många miljarder på breda skattesänkningar som gynnar krogbranschen och som gynnar de ungdomar eller de som anställer ungdomar som redan har jobb. Så satsar vi de resurserna på de ungdomar som är arbetslösa och det ger bättre effekt. Och vi ska ta en ny fråga från en ung kvinna som verkligen har en lång utbildning. Hej, jag heter Madeleine och jag undrar hur ni tänker prioritera akademiker. För det känns som att lite när man kommer på Arbetsförmedlingen så förutsätts det nästan när man är ungdom att man inte ens har slutbetyg från gymnasiet nästan. Så man känner sig lite utanför som akademiker. Och det är inte givet att man har ett jobb direkt efter examen, snarare tvärtom. Ja, behövs det särskilda satsningar på akademiker också? Jag tror att det här också speglar av hur arbetsmarknaden har förändrats. Just att arbetsgivarna idag ställer helt andra krav än man gjorde kanske när jag just hade gått ut min universitetsutbildning. Och det visar att ja, en universitetsutbildning är inte alltid givet att man direkt går till jobb. Men vi vet att den som har en universitetsutbildning mycket lättare kommer i jobb. Sen har ju den här tjejen som alla andra unga kvinnor och män och tjejer och killar rätt till ett arbetsförmedlingsstöd från första dagen. Att både ta del av Arbetsförmedlingens nätverk och kanske man är med ett fackförbund, ta del av det nätverket för att vidga det här nätverket och vara aktiv, vara ute hos arbetsgivarna för att komma i jobb. Det här är en effekt av regeringens prioriteringar. Man har tydligt sagt i Arbetsförmedlingen att man framförallt ska arbeta med de som står allra längst ifrån arbetsmarknaden. Det här har fått två konsekvenser. Dels att arbetsgivarna i allt mindre utsträckning vänder sig till Arbetsförmedlingen när man behöver personal. Och dels att den som inte har en jättesvag ställning, som till exempel har en högre utbildning, inte heller tycker att man får något hjälp från Arbetsförmedlingen. Jag tror att det är ett kardinalfel. Arbetsförmedlingens uppgift borde vara ett, att se till att arbetsgivarna får tag i kompetent personal till alla de lediga jobb som faktiskt finns. Och två, se till att alla faktiskt som söker hjälp, som vill ha hjälp att få ett jobb, också kan få det. Så att Arbetsförmedlingen blir ett nav i en väl fungerande arbetsmarknad. Fungerar Arbetsförmedlingen då? För vi hörde folk som har kort utbildning får ingen hjälp. De som har lång utbildning frågar också efter hjälp. Men det är ju så att vi gör, till exempel gör en väldigt stor översyn av Arbetsförmedlingen och vi har en ny generaldirektör på plats som jag förväntar mig mycket av. Men budskapet är väldigt enkelt. Man ska jobba med arbetsgivare i mycket, mycket högre utsträckning och man måste hjälpa alla arbetssökande. Men låt oss komma ihåg att de allra flesta som kommer till Arbetsförmedlingen idag, de har större behov och det vill inte Ylva Johansson se. De behöver mer stöd idag än man gjorde för 20 år sedan och det tycker vi är viktigt. För vi menar att de som ni gömde och glömde i förtidspensioner, förtidspensionerar bort folk helt enkelt, eller långa sjukskrivningar, de finns ju nu på Arbetsförmedlingen och behöver stöd och hjälp att komma vidare. Men problemet är att de inte får det. Det är ju du som är ansvarig för den här politiken som nu har verkat i 8 år. Och men du sa ju alldeles nyss att det är de som får stöd. Resultatet, får man ju säga, är väldigt bedrövligt. De som står längst från arbetsmarknaden, de får ju inte jobb. De hamnar ju i fas 3. De som har stått ganska nära arbetsmarknaden och har en bra utbildning, de tycker inte att de får någon hjälp alls. Arbetsgivarna har ju ett sjunkande förtroende för Arbetsförmedlingen. Vem är nöjd med den arbetsmarknadspolitik som du är ansvarig för? Ylva Johansson vill ju väldigt gärna prata om just arbetsmarknadspolitik och väldigt lite om hur jobben blir fler. Att det har blivit en kvarts miljon fler jobb. Nu måste jag avbryta er. Ni har ju, tack så mycket för att ni kom hit ska jag säga. Ni har ju lovat att chatta också med våra tittare och ni som har frågor, ni är säkert många. Ni kan börja skriva in era frågor redan nu på svt.se.